Det sorg I Nederland efter att landets tidigare dronning genom 50 år, prinsessa Wilhelmina, död I en ålder av 82 år. Prinsessa Wilhelmina hade själv önskat att få en vit begravelse. Slik hennes man, prins Henrik, fick det då han döde för nästan 30 år sedan. Bägge var de förvisset I troen på att döden begynnelsen till livet. Här blir den enkla kisten av japansk eiketrä borret ut av slottet I Haag och placerat på den vitdraperade begravelsesvagnen. Dronning Juliana var klädd I vit kåpe och vit hatt. Prins Bernhard bar admiralsuniform. De fyra prinsessorna Beatrix, Irene, Margrit och Marike var också klädd I vitt. Prinsessa Irene var I London där hon fick meldingen om att hennes bestemor var död. Prinsessa Beatrix var på en tur världen runt och flög hem från det fjärna östen för att vara till stede vid begravelsen. Från Haag blev prinsessa Wilhelminas båre fört den 12 kilometer långa vägen till byn Delft. Det var en klar men bitande kall decemberdag. Likväl hade tusener av nederländare tagit uppställning längs ruten för att se sin tidigare dronning ett sista farväl. På båren låg det bara en krans från den nederländska undergrundsbevegelsen I krigens dagar. Andra kranser och blomster blev kört I en egen vagn efter båren. Det tog två timmar för processionen nådde fram till den nya kyrkan I Delft. I kyrkan väntade en församling på nästan 3000 människor som representerade alla lag av folket. Efter att båren var tagit in I kyrkan följde de kungliga begravelsesgäster från andra land, bland dem kong Olav och kong Fredrik av Danmark, kong Baudouin av Belgien och dronning Fabiola. I den gamla ärvärdige kyrkan blev båren placerad på en katafalk föran präkestolen. Medlemmarna av den nederländska kongefamiljen tog plats inte långt från katafalken. Kyrkan var pyntet med tusener av vita blomster.
Så ble prinsesse Wilhelminas båre langsomt ført ned trappen til det kongelige gravkapell, der alle monarker av huset Oranien er blitt begravd siden slutten av det 16. århundre. Bare de aller nærmeste fulgte prinsesse Wilhelmina til hennes siste hvilested.